Hello, sexy. Topp tre saker jag tänkte när du tittade på mig för första gången. Nummer tre. Ingenting. För jag dog när mitt hjärta sprängdes. Nummer två. Orka. Nu måste jag berätta för mamma och pappa. Och nummer ett. Nu börjar mitt riktiga liv. Vill du inte vara med mig eller vadå? Men va? Alltså nu är jag då så chockad att jag inte ens vet vem jag är längre.